Nu är vi på ett fantastiskt kontor här på Hamngatan 4 i Malmö. Precis bredvid Malmö central och Stortorget. Så nu ska ni få en rundvandring här och se hur det ser ut. Och ni kan ta över lokalen i befintligt skick, men fastighetsägaren är även öppen för att göra anpassningar efter era önskemål. Och totalt är kontoret på 204 kvadratmeter och ni har 5 olika kontorsrum. Dessutom har ni en lite mindre men väldigt trevlig balkong här. Så vill ni veta mer om det här objektet, hör av er till mig så har ni anvisning.